tidig, jag kan förklara, jag fuckade allt. Vet vi borde prata bättre framförallt. Stann kvar, men jag drog av en couch overload. Nu står jag vid din port, jag undrar mest vad fan jag gjort. Så försöker förklara, inget funkar, tappar balansen. Kan du bara svara, ringer bara skara överallt. Nu ångrar jag mig. Förlopp by the way, vill inte vara så väl. Nu står jag och ringer på dörren igen. Men när jag går förbi, om du vill jag backa benen, dra en återblick. Ring på dörren, hoppas du öppnar, vi börjar om. Jag vet att jag tjatar, men jag frågar ännu en gång. Börjar förstå vad jag kastade bort. Jag vet att du kör åt mig och jag borde förstå. Lägg in i tanken att vi ska börja från någon bara leka. Men inte så väl, nu står jag och ringer på dörren igen.